Sen hadi kör om. Felix. Ya kör kör kör. Kör kör. Hör du mig? Hör du mig? Mm. Okej. Alltså, jag ska sätta på... Fast vänta, vänta tills några joinar. Och så vänta tills några joinar. Så kanske någon som... Ja, men alla, jag ska sätta på Hacks och Elite-grejen. Och det är bara, det, vi är bara två. Jag kör andra teamet. Nej, vad fan, det är dust nu. Skit i. Du väntar typ 2 minuter och sen så equipar vi dem, okej? Okay? Mm. Jag ska sätta på Hacks och Elite så de ser att jag är med dig. Okej. Okay. Jag är den första inne. Jag med. Fast jag är snabbare att vi bara... Vänta, equipa inte, du vet. Vänta tills typ alla joinar. Jag har Hacks och Elite på nu. Ja, jag ser det. Ser det. Det är inte så många inne. Nej, vänta lite. Hello team. Hello everybody. Oh, det är ett barn, han kommer fan att säga. Han blir amazing. Fan vad dålig. Inte än. En minut till. Kolla, det är ju en fortfarande. Hey, wanna see a magic trick? Okej, vi equipar nu. Du först. Eller nej, vänta först. Så. Oh, that's nice. Oh, GG. Han är mörs nu. Felix. Här jag ska. Gör det då. Vad väntar du på? Oh my god, nice. Funny joke, yes. De säger typ ingenting, de är typ bara, what the fuck händer? Knife for life. For life. Yeah, boy. Is it for trading or what? Yeah, it's trading. Are you already trading or can I offer? Oh! Jag sitter så jävla snygg! Jag vet, jag har inte sett min doppel, jag har inte dött, så jag har inte sett den än. Vänta, jag har dött! Oh, det här är nice. Nej, fan, han inte ser mig. Åh, den är snygg! Jag är så jävla glad! Åh, jag kan inte spela! Skakar du väl? Ja, jag skakar! Ja, det här är nice. This is nice. Åh, Isak, vi, vänta, jag är... Jag ser det, får jag se din kniv? Jag får kolla din kniv. Ja, jag ser det, jag vill se din. Men stå still din jävel! Fan, jag vill se det. Nice. Vänta, du har en klocka. Vänta, va? Du har en klocka. Nej, du dog. Rip. Nej, jag kan inte spela, det här går inte. Jag har aldrig haft en kramp doppling, alltså. Jag vet inte varför, men nu har jag en. Nice. Har du aldrig haft en kramp bit innan? Jo, är du dum? Jag hade ju en för en vecka sedan. Men inte en doppler. Du glömde det eller? Det var typ det första jag sa till dig när jag skulle trade åt dig i alla fall. Okej, jag ska gå runt och bara kniva folk. Jag också. Åh, där är två. Hello! Goodbye! Ciao! Du fick fucking två! Jag vet. De bara stod där och jag bara dödade dem. Man måste ju veta vad pro på sånt här. Man måste veta vad man gör. Det är fan clean corner för market price alltså. Ey, mina favoriter var M9 och Bayonet och Karambit. Mm. Så so, jag, skulle lugnt haft M9 och Bayonet eller Karambit. Jag förstår varför folk vill ha det clean corners, för det här är så jävla störande att det är en liten bit som inte är typ samma färg. Det var skitsamt. Fan vad dum han var, en safari mesh. Vem fan vill ha safari mesh? Vem? Han som är ingame eller? Nej, han så trade med mig. Ja, jag vet. Alltså, som om ett jävla 10 cent till gör någon skillnad liksom. Oh bad, dude you suck man. JK. Jag vet inte varför jag jävla knäxer. Nej, helt knäff man. Fan som är skitdåliga. Jag bara går runt och noscopar och jag har liksom 6 kills. Mm. Ah.
Ja, för fan, jag tror jag ska köra komp sen. Ja, visst, jag hänger med. Jag should be not too. Är det du? Nej, det var ibland ser kniven. De är ett lag är ju bra, jag men... får ju ingen chans. Åh, oh, jävlar. Hej, Isak. Ja. Isak, kan vi inte göra så här, vad heter det? Jag ska gå in på en... Vad hände? Jag ska gå in på en biopserver. Ja. Och sen skickar jag min kniv till dig. Ja, okej. Okay. Och så har jag kraftig, eller? Ja, så när jag exakt du och så skickar du den till mig igen. Jaha, ja, jag ser, jag fattar. Nej! I get what you mean. What do you want to trade the mask for? $69. No. Sorry. Good one. How much for the Doppler? Oh, I got it for like market. Sorry? I got it for market price. Oh, nice, really? Oh, okay. And that is like $300? Market price is $300 or something? Yeah, it is. It's $290. Alright. Yeah, I don't have that in skins, so. Do you want to buy it? For how much? Hur mycket är den värd, Isak? For how much, dude? Ja, du kan få säkert 26 för den. Jag tror du kan få 26 för den. Den är 25,65 på market just nu. Och du fick den ju för typ 25. Ja, fan, det dör mig. Jag går profit om jag får det. Ja, jag vet. Du är redan profit ändå. Har jag gått profit? Ja. 0,6, alltså en god. För en safari-möss liksom. Too easy, man. Are you just buying all those knives or something? What the fuck? Yeah, man. Yeah, boy. Rip Montreal the card. Yeah. Of course, man. Hacks of elite for the win. How much for the bayonet? 26 keys, man. Jag ska gå in på en private match igen och sen bara ta en massa bilder. Jag ska också, jag måste ju... Oh, det här såg gott. Ha? Vänta, det är ett ställe i Longdor som är also nice. Jag tror jag såg dig. Alltså, du får en massa knife kills, det får inte jag. Ja, men jag är ju fan van. Jag är ju fan bäst på sånt här. De har ingen chans. Ja, tap, hello. Knife. Tap. Boom, tap. Tap, ass! Livar du eller? Ah, nej, du är fan. Ja, fan. Bad. Auto sniper dead. Knife, man. Oh, jag headshot. Knife, man. Oh my god. No! Oh my for fun. Men så snälla. Vad händer? Samma kille dör med hela tiden.